Tornet i Högby kyrka är ett av Ölands många förnämliga försvarstorn från 1200-talets början. Försett med många trånga murtrappor, välda rum samt även en fallucka med ett djupt hål på fyra meter som täcks av en lucka i nedre delen av trappan. Tidigare fanns kyrklockorna i en fristående klockstapel men vid en mindre förändring av tornet i slutet av 1700-talet flyttades klockorna upp hit. När man så rev den medeltida kyrkan och ersatte den med den nuvarande fick tornet stå kvar. De ursprungliga klockorna i tornet är dock numera ersatta. Storklockan är gjuten 1911 och lillklockan 1886. Vid en prostevisitation 1861 hette det att ”kyrkan befanns såväl in som utvändigt i hjälpligt skick” men redan fyra år senare hade man låtit ta fram en ritning till en ny kyrka, utförd av F.R. Ekberg. I början av 1870-talet raserades den medeltida kyrkan, förutom tornet, och en ny kyrka uppfördes. Kyrkan invigdes den 15 oktober 1871. Altaruppsatsen är från andra halvan av 1700-talet, skulpterad av Anders Dahlström den yngre och föreställer Jesu död. Kyrkans förnämsta klenod är ett altarskåp från cirka år 1430. Altarskåpet var menat att ersätta en madonnabild från 1300-talet som man förmodligen tyckte verkade ålderdomlig. Men efter en tid tog man bort den Mariabild som hörde till det nya skåpet och ersatte den med den äldre madonnan. Vi kan se att Mariabilden är något för stor för skåpet. Målningarna på dörrarna tror man är gjorda i östra delen av Tyskland. På den högra dörren ser vi bland annat konungarnas tillbedjan. Här finns också ett petrus från mitten av 1400-talet, tillverkat i Lübeck eller Rostock. På bilderna ser vi målningar som framställer Joachims och Annas möte samt bebådelsen liksom Maria och Elisabets möte samt Jesu födelse. Dessa två altarskåp från medeltiden satt tidigare tag uppsatta i öster under sidoläktarna men hade då så att säga fått fel placering. Mariaskåpet stod i söder på den egentliga manssidan och petrusskåpet i norr på kvinnosidan. Triumfkrucifixet är ett nordtyskt arbete från omkring år 1500. Kyrkan äger Ölands äldsta predikstol. Den står på ena läktaren och är troligen tillverkad 1596 på Själland. Samme okände mästare från Danmark gjorde också en liknande predikstol till Källa gamla kyrka. Basunänglarna på ljudtaket är sannolikt utförda av Anders Dalström den yngre i samband med att han utförde altaruppsatsen på 1700-talet. Basunänglarna har ett tag varit placerade på den nya predikstolens tak. Den nuvarande predikstolen i kyrkan är ritad av arkitekt Fredrik Ekberg vid Överintendentsämbetet. Dopfunten av öländsk kalksten från 1654 är sannolikt utförd av Jordan Hansson och hans gesäller. Dopfatet av driven mässing anskaffades 1912 som ersättning för ett samma år av tenn med mässingslock. I golvet finns bland annat en gravsten över landspiskalen och dykeriinspektören Johan Salsten och hans båda hustrur Anna Kristina Weibom och Anna Katarina Reppler. Johan avled 1761. En modell av fullriggaren Valborg är från 1973. Och orgeln är byggd 1958 av Troels Kron på Fredriksborgs orgelbyggeri i Hilleröd, Danmark. Den föregående orgeln var byggd på 1870-talet av Anders Victor Lundahl som då hade sin verkstad i Malmö, men som senare kom att flytta verkstaden till Stockholm.